Det är bara, därför vi har. Det är inte sopgubbe, det är inte sopor, det är pann. Man ska vinna och återvinna. Jag såg inte resten. Tryck på A och sen B. Men så kör vi mot varandra. Japp. Aha. Aha. Nej, vi kör med varandra. Attackerar man på A, det fattar inte jag. Man gör någonting på A. Man är tack på B väl? Jag är död. Jag vann! För det är jag. Fucking hell. Hey. Oh my god! What the fuck? Jag vann igen! Skruvade. Final round! Fight! What the fuck? Ah, man ska ha tre. Yeah, okay. I guess. Det ska vara fun. Nu är winner takes it all. Fucking Aztec dubstep. Tack. Fucking double kill. Fan, nej, mer! Vi låter Anton vinna. Okay. Nej, fuck you. Låt inte. Men vi kanske. Don't pity on me. Vi går mot varandra. Nej, gör det. No, not the crystal ball. Oh. Nej. Don't do it. I'm a virgin. Nej. Varför lät mig inte vinna? Jag kör dig. Who's gonna come up? Who have you bought now? Oh. Vänta! Okej. Vi bestämmer shots nu. Ja, vi bestämmer vi shots. Så... Det var det jag tyckte nu. Det var det jag tyckte. Nej! Åh! Jag har inget... Så jag har en fucking tur då. Men det fick honom! Dör bara! Yes! Jag vann den. Jag ger mig poängen. Fuck! No, hur jävla snyggt var det där, Elliot? Men vi lät ju det vinna. Nej, det gjorde du inte! Mitt i det. Nej, oj, jag vann! Så den fucking dog. Man dodger alltid först och sen så. Ja, jag dog på en gång tiden. I guess Elias vinner. Nej! Fuck! Oh. Wow! Elias fattade det här spelet på en gång. Ja, men jag vill lära mig kontrollerna. Det är bara wackar under Google. Yeah. Den här har vi aldrig druckit, right? Nej. Damn. I don't know, I kinda wanna show. Men du vann tyvärr. Ja, du får ingen. Du får ingen. Nej. Bli sämre. Nej, du får inte sluta. Nej. Det här är victories. Åh, nej. So good! How it fucking... You little horny boy. Åh, Elias, den är så god. It's good, Elias, den är så god. Hur mycket procent är den på? För mycket. Nej. Jag dog. Du blev träffa honom, visst? Visst blev du det? Sen i slutet, ja. Efter nej! Innan jag dog. Nej! Oh my god! Det är som med Rocky. Ah, wow! Oh, Rocky 4! Rocky snor, Dragago! Alltså, om man blir själv inputtad i det så. Oh, ja! Oj! Alltså om du A-ar in i den så tar du inte den. Nej, precis. Och jag gjorde inte ens det. Oj! Snyggt, Anton, what the fuck. Vi lät dig vinna, Nå, no, just det, fuck you. Låt mig vinna nu. Nej! Oh. Nej! Jag hade rakt på först. Nej! Nej! Very, very frightening. Så jävla kuddväggar. Oh my god. Nej. Nej! Var det två bollar? Jag ville bara putta iväg den. Kötta! Ja, kötta. Dra upp korkjäveln! Åh, jävlar. Oh my god.
Du drog upp korken. Jävla full är du egentligen? Ow. Just delicious pocket of putt. Yeah. Inte så. Nej, nästa. Hästa. Oh. Anton har inte vunnit den än. Hästa. Fuck you. Snyggt! Jag hade inte skjutit. Wait! Ja, man kan. Oh. Jag märkte också att man kan dö. Nej, jag har åkt upp. Wow, jag... Vill äta min. Jävligt. Jag hängde inte med. Ja. Hur full är du egentligen? Oj, vad... Ja. Ah. It's an on and on match. Spel upp killen, jag trodde jag var Anton. Full är du egentligen? Det är fan intense. Oh my god. Ajajajaj. Elias gjorde ingenting. Jag vann. Jag knockade ut dig och den. Yep. Så Elias vann. För... I'm too good. Ta den där i hörnet. Fucking you duked me. Jag var inte ens nära dig. Ska man inte vinna? Yeah. Nu måste Anton ligga. Låt mig vinna. Ja, okej. Okay. Nu går spelet sönder. Åh, oh, det där var jättesnyggt. Var nej. Låt Anton vinna. Sluta. Okay, okay. Låt mig inte vinna. Okej. Okay. Jesus! Låt mig vinna! Oh. Oh! Du vet att det är skönt! Jag bara f***ar sig! Anton vann den! What the fuck? Damn! Låsa mig skitsäker, jag skulle skjuta dig! Jag är så instängd. Men det betyder att ingen kan komma åt dig. Men Dan och Elias! Men det kommer inte in dig. Du måste ha ny Elias. Nu kör vi. Yes! Elias. Fittans jävla arsel. Jag vann! Vann på tre. Det gick skitsnabbt! Vi fick inga poäng. Varför kan ni dasha skitmycket och jag inte kan göra det? Jag är så hård! Jag är så hård, eller vad fan sa jag? Jag är inte så hård. Det är under mig mycket sex. Raven. Jo, Raven sa. Oj, jag åkte rakt in. Och jag vann en ängel i hallå! Pro game remote. Det var jag! Okay. Är det en Anton där? Vilken ska jag få? Vilken får jag? Vad är det egentligen? Nej, spela upp klippet. Vänta, vilken får jag? Jag tycker 3, det är bra. Ja. Yeah. What? Ja, jag ska döda dig, Elias. Jag kommer bara gå på dig. That's racist. Ja, nu låter vi Elias vinna. Så stå still! Stå still! Du är bokad. Stå still! Varför lät de inte vinna? Stå still! That's a meme. Jaha. Nu låter vi Elias. Yeah! Ja, okej, okay, nu låter vi Elias. Du får bara en meme. Ha inte mer. Ta inte hem. Jag är med. Jo, ta hem spelet. Wow, vad mobbade jag blev. One more. En more random. One more. Okay. One more random. One for the ages. Jag har inte vunnit en på typ 20 minuter. Åh nej. Åh nej. Ge en man en fisk och han äter för en dag. Fiska mer! En man en pack av kommandor. I did not see that one coming. Damn. Shut up.